Something in the Det air. ser helt förskräckligt. Hejsan, det ser förskräckligt ut. Det ser alldeles förstörd ut. Vad är det för alla avgaser? Han gillar mig. Han är så fin. Kan inte han få jobba här? Kan man få. Varmt välkomna ska ni vara till den här fortsättningsepisoden på Merca 200. Nu har vi putsat av den. Nu ska vi göra motorrummet. Det är fel ordning egentligen, men nu vart det så. Det blir så ibland. Ibland så har man har en idé om hur man ska göra saker och sen blir det inte riktigt så. Då får man improvisera lite grann. Och i det här fallet då så började vi med utsidan och sen ska vi ta motorn sen och det är inte riktigt optimalt. Men ni får hänga med i alla fall. Det är kul, det är ett väldigt vackert motorrum. Det är som ett konstverk nästan. Vi kör igång nu på en gång. Ja, alltså till och med. Jag är ju kanske egentligen ingen Merca-dude. Jag gillar Merca väldigt mycket, men det har ju liksom aldrig fastnat. Jag är ju uppvuxen som en bompöjk och då är det Volvo som gäller. Och Volvo, de har inte samma känsla. De är väldigt bra, väldigt hög kvalitet. Men det är någonting med Merca liksom, och deras gedigenhet, åtminstone på de här modellerna ska jag förstå, som är otrolig. Och här har vi också så en otroligt vackert motorrum. Smutsigt men vackert. Det här kommer bli skitfint, ser jag direkt. Ett nytt Merca-batteri har tagit plats, så det behöver man inte tvätta så där jättemycket. Men allt det här är ju dammigt och ja, men det är inte svin mycket oljegegg som det ser ut, men det är ju definitivt så att det var ett bra tag sedan som den här tvättades, om den ens typ är tvättad någon gång. Men som vanligt, för er som inte har hängt med oss på våra gamla motortvättsvideos, så när det ser ut så här, har du ett nytt motorrum, ja men då tar du autoclean eller spotless, sprayar på, penslar och spolar av så kommer det vara superfint sen. Lägger på lite setting kanske på slutet. Men i den här fallen då, när man har år av det är remdamm, det är olje liksom fukt och det är sådana grejer. Plus att det är mycket olika material. Då brukar vi köra Degreaser Pro först och sen så autoclean sen och fallout. Då får man det riktigt, riktigt snyggt. Så vi börjar, sätter igång med Degreaser. Hej hunden. Hejsan. Ska du hjälpa till? Ska du hjälpa? Nej, du ser inte ut som att du är så väldigt motiverad att hjälpa till. Du vill bara ha. Då ska vi se här. Degreaser Pro. Ja, då kör man ju Degreaser på all oljebaserad smuts. Men i en sån här ett sånt där motorrum där, om man tittar här så har du sprutat ut lite olja. Det landar nere på en rem säger vi och sen puff så har du det typ överallt i hela motorrummet och det yr runt liksom. Så då kör vi brukar köra Degreaser över alltihop. Och sen speciellt då, förgasarna är ju. På en sån här modell, du har inte så mycket känslig el, men man sprutar inte, liksom spolar inte bort smuts någonstans i ett motorrum helt enkelt. Utan man jobbar med en pensel och sen så sköljer man av smutsen. Det är de som spolar med vattentryck, med högtryckstvätten. Det är då man får problem. Det är liksom det vi gör, vi sköljer av. Så att vi koncentrerar inte strålen i princip någonstans. Men då kör vi, det är bara att börja. Lägga på. Ja, men här ser man ju tydligt oljesmutsen. Den löser sig upp, liksom. Det är bara att spola så kommer den här åka bort. Men vi kommer ju också ta en pensel och jobba lite grann med det här. För det spar då. Alltså produkten behöver inte verka lika länge helt enkelt. Nu kan man ju välja lite grann beroende på hur smutsig är. Speciellt hur länge smutsen har suttit. Men om man vill lägga på nästa steg liksom. Innan man börjar pensla. Men nu kör vi liksom en vända per kem helt enkelt. This is how a storm breaks. This is how a storm breaks. Nu ser man ju på golvet om inte annat, men här nere så är det ganska så skitigt. Det är ganska tjockt sittande smuts som man får. Då får man ju ha ninjaborsten.
den här hårda borsten och volda lite grann. Så får man lösa det där. Nu så har vi även den här fantastiska super all mega lösar deluxe produkten Onyx som är perfekt på gummislangar och plast sånt där. Man ska ju kanske undvika väldigt känsliga saker när det kommer till ja men typ känslig aluminium och sånt där, men det är ju otroligt. Jag vet inte om det syns här, men det är i alla fall, det får det soprent på en gång. Här borde vi kunna. Det löser allting väldigt snabbt i alla fall. En fantastiskt bra produkt till just sånt där med motorrum och sånt. Have you felt the static? See the warnings. Ja, nu har vi alltså varit och penslat här första vändan och vi körde också på lite Onyx här och där, vilket är supertrevligt. Nu kör vi Spotless som är en mycket snällare produkt, en märkningsfri alkoholisk avfettning. Den lägger vi på alltihop. Bara dra på ganska flödigt liksom. It's a bad world. Nowhere to hide in this bad world. Bad world. An endless cycle. The tides have turned again. Ja, men det här är ju någonting som typ aldrig blir tråkigt att göra. Det är ju riktigt supermysigt att hålla på i sånt där gammalt rum. Man ser också direkt liksom hur, ja, ni får ju se på före och efter, men man ser liksom under arbetets gång. När man polerar en bil då kan man ju lätt glömma bort de här olika stegen man kört, men just ett motorrum går så pass fort. Det är ju bara det här, pensla, jobba med liksom smutsen. Ja, men så avslutar vi alltså med Fallout som är våran p-neutrala flygrostborttagare. Den är ju bra, löser där. Det har blivit lite rost på skruvskallar, den tar också bort lite oxid på aluminium. Grenröret här har ju kommit lite rost på, så där kan vi dra på lite extra. Och sen färgas det ju lila då när det är rosten, när det reagerar med rosten. Och det kan ju vara liksom lösa metallbitar som ligger på aluminium till exempel, som också reagerar. Så att det är, och den är bra liksom till, den löser lite av varje. Då är det alltså dags att spola. Nu testar vi faktiskt en ny tvätt som har lite lägre tryck och ja, vi kan ju. Det är inte speciellt högt. Men man håller även avstånd, som jag sa, vi spolar av smutsen, vi ska inte liksom koncentrera och blåsa bort hårt sittande smuts. Jag börjar att spola av överdelen här så slipper det rinna över på det andra. Så jag från sida, alltså man jobbar så, jag brukar typ jobba med inåt. Det är lite grann samma sak där, när du spolar på utsidan så kommer det gärna inåt, så slipper man ha skärmkanterna liksom smutsiga det sista man gör. Ja, men nu torkar vi av det här lite lätt bara. Har man tryckluft så är det bra, men tänk också på att det är samma sak med tryckluften som med högtryckstvätten, att blås inte på exakt allt vad ni har överallt, för då finns det en risk att det blir tvärtom effekt, att ni blåser in fukt i utrymmen istället, utan bara, jag drar bara av så här. Sen så kommer det här, så fort som motorn blir varm kommer det ju bli liksom lufttorka jättefort. Nu ser man ju här också liksom, det är helt superrent på duken, det är ingen smuts kvar. Och det är nice.
Och sen är det också så att de här ventilkåporna är ju som gjorda för att tvätta. För de blir alltid jätteskitiga och sen ser de alltid supercool ut när de är rena. Jo, och så kan vi passa på att visa hur man startar en bil också. Då stoppar man nyckeln i tändningen, i med koppling. Kolla om du har växel i så ska du definitivt ha kopplingen. Och sen så startar den. Och det här är en bil som har stått i, det är helt otroligt, den har fått ett nytt batteri. Den har stått i typ så här väldigt, väldigt länge. Och motorn går ju som en dröm, även efter motortvätt. Satin, inga konstigheter, antingen sprayar man på bara, låter det dra ett tag. Eller så sprayar man i duken och lägger på. Vi kan ju bara demonstrera. Några sprut. Där är alltså en plast- och gummiprodukt som är väldigt, väldigt trevlig. Den ger inte en sån här oljefet blank hinna utan den ger en väldigt fin originalfinish. Och den funkar på all plast och gummi. Som sagt, här så lägger jag på ganska, det får dra i och med att det här är mjukt gummi. Sånt som liksom flexar så. Men såna här grejer så är det bara att torka. För att när man tvättar gammalt gummi, inte minst, då blir det ju liksom, det får ett torrt utseende. Just för att det är torrt. Då är det bra, både bra för att alltså återfukta så att det håller längre. Men även för att ge det då ett utseende som är trevligt. Och det är bara att dra på liksom. Så torkar man. Så vet jag inte om vi har några schyssta föreshots på den här filmen. Eller på den här slangen. Den här slangen var ju så här riktigt tjockbrun och stygg. Här ser ni. Det kommer inte ens liksom smuts på den när vi torkar av. Det är nice. Då är det rent och snyggt. Ja, men nu så kan vi börja knyta ihop the sack. Det här ser riktigt bra ut. Jag som sagt ser att man behöver göra lite grann färg- och ytbehandlingsmässiga grejer, men det ser ju sjukt nice ut. Så jag tror att vi nöjer oss där. Jag hoppas att ni har lärt er någonting eller bara uppskattat att se det här. Från att ett motorrum var ganska smutsigt till att det varit väldigt rent och fint. And it breaks, and it breaks, and it breaks. And it breaks, and it breaks, and it breaks. Ja, men ni förstår ju, det här är ju ett gammalt och oljigt och skruttigt motorrum vi gör rent. Har du en ny fräsch bil med bara massa plastkåpor då, och så det inte har varit massa liksom oljedimma som har yrt runt och remdamm och sånt som ligger tjockt, då funkar det ju med en köra bara spotless, alltså en alkalisk avfettning. Pensla lite grann, spola av, så är det ju superfint sen. Men när det ser ut så här, liksom tjock olja och sånt där, då får man köra lite olika steg och nej, det ser skitbra ut. Det matchar resten av bilen nu och ja, men lite extra kärlek på det här sen med byta lite prylar och sådär. Det är ju som sagt ett tag sedan bilen användes. Så kommer det här vara tipptopp. Hoppas ni har enjoyat det här episode och att ni följer oss på sociala medier och sådär. Prenumerera på vår YouTube-kanal så är vi jättetacksamma. Så hörs vi sen. Tjaba! This is how a storm breaks. Where do